Då får vi se nu då. Om jag kan klara den här nu den här gången. Ja. Så, okej. Hur var den nu då? Jag tror inte jag behöver påminna om att jag tycker väldigt illa om den här banan. Jag tror att jag förstår varför också. Lite grann. Så. Nu då ska jag se. Om den åker dit, då åker den bara upp då. Om den kommer dit, då åker den antingen där eller där beroende på det sättet. Men den, när den kommer dit så kommer den bara upp och tillbaka så som den är rakt. Om den sätter den där så kommer det inte hända någonting, då kommer den bara åka rakt igenom. Då hamnar den på sidan. Där. Då åker den ju upp. Så. Där skulle jag då kunna sätta, men då kommer ju den vägen. Där är ju... Där kan du inte sitta. Om man sätter den där så kan du inte sitta någon där, så åker den ju bara då. Så. Och där gör den där. Men hur många? En, två... En! En behöver jag då.
En enda behöver jag bara sätta upp. Om jag sätter den. Ja, det är ju där, eller där. Där åker vi bara upp två, som jag sa. Där. Åker den nu, eller dit. Där. Nej, jag fattar inte. Hur ska jag kunna köra hem med bara en enda jävla spegel? Om jag inte... Hur blir det här nu? För om jag sätter hon där, då kommer den spegeln där. Då kommer ljusstrålen dit. Sen så kommer den åka upp så. Eller är den... Nej du, jag ska nog sätta den där. Det är nog där uppe jag som sätter den. Det är nog där uppe. Jag sitter redan en där. Jag sitter redan en där. Ja. Det var ju kul. Jag tycker den här barn är så otroligt jobbig. Nej. Det är antingen där eller där som man får titta. Nu vet jag! Den ska sitta där uppe, men den ska sitta liksom längs med. För då så tar den så ner. Perfekt! Perfekt. Hallå. Upp. Där. Så här. Nu. Ja.
Så ska den sitta. Så, nu. Ha, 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 ha. Nu. Ja. Finally. Oh. Amazing. Ja, det tycker jag med. Men så klarar jag den här banan i alla fall. Och ja, som jag sa förut, det finns mycket, mycket mer som ni inte fick se nu. Jag tror att ja, det tog ungefär 1,5 timme för mig att klara den här banan. 1,5 timme tog det. Så det var mycket. Jo, att det, jag känner det, jag kommer inte att vilja lägga upp 1,5 timmes gameplay bara för att visa mig för en bana. Det känns lite väl overkill, så att jag kommer bara visa den här senaste videon. Swiping my treasure too, you expected! Oh, spring! Spring, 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 spring! Det tror du, ja. Jo, som sagt, jag tycker, som jag sa förut, jag tycker att 1,5 timme är lite väldigt mycket för det. För att visa att jag klarar en bana. Så jag kommer bara att visa, jag har nämligen startat om den här inspelningen 3 gånger. Men jag kommer bara att visa den här senaste videon på YouTube. Så ja. Hoppas att ni tyckte om det ändå, fast att det tog så lång tid att klara. För även om jag tar bort mycket tid av mitt spelande i det här kapitlet, så tar det ganska lång tid. Så ja, jag hoppas att ni har haft tålamod i alla fall. Vi har gott nytt år på er också. Det är den 27 december idag. Så är det 2015. Då får vi se vad det blir för spel då. Jag vet inte jag. Jo, jag vet några spel som jag vill spela, men jag vet inte riktigt vilken ordning jag ska ta dem här. Men har ni gött, så syns vi. Ciao!